Hej på er och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag faktiskt att vi ska göra någonting som är lite likt en mukbang. Fast jag har lite så här plockgrejs här. Jag har lite skärk, jag har lite ostbågar, lite godis, lite dricka. Jag har tagit fram en Red Bull också. Och så tänkte jag bara att vi ska mysa lite tillsammans. Idag är det söndag för mig. Så en liten mysvideo helt enkelt. Om vi bara sitter och tjötar. Snacksa lite på något gott och prata lite tillsammans. Så jag tänkte ta det och sätta igång. Alltså fatta vad mysigt. Jag vill faktiskt börja med lite skärk. Alltså så gott. Det är verkligen girl dinner för mig. Så idag är det söndag för mig. Jag har väl tänkt att jag ska lägga upp den idag också. Den här videon. Och jag hoppas verkligen att ni tar fram någonting här och snacksa med mig. Något gott, lite vindruvor eller någonting. Så gott. Så att klockan för mig är nu 15.30. Jag har varit i stallet sedan 12. Kom hem nyss. Det spöregnar. På ett sätt. Alltså det är bara regnar och regnar och regnar. Alltså öser ner. och det roliga är att idag så hade vi ett planerat hopsläpp. För att det kommer en ny häst till stallet idag. Då skulle vi släppa ihop den med våra. Och de som har den här hästen, vi har ju haft... De hade en annan häst sen tidigare. Vi känner ju dem sen innan. Men de hade en ny häst nu. Som kom idag. Och ja, vi skulle släppa ihop helt enkelt. Alltså en supersöt New Forest faktiskt. Och det roliga är att Memphis är också New Forest. Så att äntligen kommer en till New Forest till stallet. Alltså så mysigt. Men inte skitkul kanske att släppa ihop i ett spöregn så att säga. Men det gick jättebra. Alltså våra grabbar är ju så okomplicerade. Det händer ju ingenting. Det är liksom tre av alla kär. Det händer ingenting. De bara såhär. Och Meffa, han är ju så rolig. För att han är ju den enklaste att släppa ihop med. För att han bryr sig liksom inte. Medan som andra sprang lite. Meffa bara såhär. Varför springer ni? Okej, men jag hänger med. Vänta på mig. liksom, han märkte knappt att det var en ny häst i hagen. Liksom. Han är ju för rolig. Nej, så det var skönt att det gick lugnt till. Verkligen. Och ikväll så har jag insläpp också. Och sen har jag kvällsfodring av hela stallet. Så att det blir mycket stall idag. Men det är väl mysigt det med. Och det ska sluta regna vid typ 19-20 så att jag hoppas att det har slutat regna tills jag kommer tillbaka till stallet och ska ta in och så här. För det är inte kul att gå runt där i regn. Så jag tänker att jag ska också svara på lite frågor. Första frågan är, hur mår du idag? Fortsätt med det du gör, du är bäst. Tusen tack. Alltså by the way, Babybel. Så gott. Så gott verkligen. Hur mår du idag? Jag mår bra. Lite trött. Det är mycket stall idag liksom. Mycket att gå och fixa och dona och sådär. Och det är inte jättekul väder. Men alltså, annars så mår jag bra liksom. Carl kommer hem imorgon. Han har varit iväg sen i onsdags. Och han kommer hem imorgon måndag. På eftermiddagen. Så det ser jag fram emot. Jag är lite trött på att vara hemma själv nu faktiskt. Jag brukar tycka att det är jätteskönt att vara hemma själv så. Bara ha lite egen tid. Men nu... Nu vet jag nog att han kommer hem gärna. Så att säga. Så det ser jag fram emot. Igår däremot. Alltså då hade jag en dipp. Då var jag bara ledsen. Och jag vet ju vad det beror på. Jag ska ha mens om typ någon dag nu. Så att jag hade lite så här. Jag var lite hormonell. Och det var mycket som hände. Och som inte gick min väg. Och jag var så här ledsen typ. Men så är det liksom. Och det roliga var att. Jag höll nämligen på att fixa. Med lite räkningar, få saker gjort och sådär. Städa lite här hemma. Och slänga lite gamla kvitton som låg slängda liksom. Sen I go about my day. Inser att oj, jag har slängt ett kvitto som är för företaget. Jag måste spara det ju. För bokföring och sådär. Och jag har slängt kvittot. Det får ju inte ske. Se framför er nu hur jag står och rotar i... Vårat soprum. Bland andra sopor. Matsopor. För att hitta min kasse. Där jag har det där kvittot i som jag har slängt. Ja.
Det var ju härligt. Sen då kom ju jag på att nej, jag hade ju inte ens gått ner med den här påsen. Den står ju i köket. Så jag rotade i andra sopor. Helt utan anledning. För att jag hade inte slängt den. Oj. Nu springer pojkarna iväg. Nej, så att jag hade ju liksom inte slängt det här kvittot ändå. Som jag trodde. Så att då rotade jag i andra sopor helt i onödan. Mm. Det var lite humbling. Minst sagt. Så då var jag trött på mig själv. Hur går man tillväga om man vill börja hålla på med hästar i senare ålder? Och då ska jag tipsa om att exempelvis om man vill bara rida lite då, alltså börja på ridskola, är ju ett toppen sätt liksom att få in hästar i vardagen någon vecka, eller någon dag i veckan liksom. Eller så kan man ju bli medryttare på någon häst liksom. Det finns ju jättemycket Facebookgrupper överallt i Sverige som behöver medryttare liksom, och har man inte ridit på många år kanske man ska börja med att rida ut lite, göra lite lättare saker och sen bygga upp det liksom. Så att man kan ju alltid börja rida igen liksom. Det är ju liksom inte så att det är kört. Det är bara kör på liksom. Komma ut och gosa med hästar och ja. Och är man inte jättesugen på att just rida så kan man ju hjälpa till med någon syssla och liksom vara lite avlastning för någon. Så att det finns jättemånga möjligheter. Har du lyssnat på 1989 Taylor's version? Vad tyckte du om albumet och The Vault? Älskade albumet. Vi hade faktiskt ett litet listening party. Så Ophelia var här i fredags. Och så hade vi lite frukost och på FaceTime hade vi några kompisar. Där vi tillsammans och lyssnade på albumet. Och det var jättemysigt. Jag har aldrig gjort det med någon innan. Så att det var verkligen mysigt. Och så kan man liksom emellan låtarna säga hur man tyckte att den var och lite såhär. Det var jättemärkligt, jättemysigt. Jag tyckte verkligen att albumet var bra. Och Vault Tracksen, alltså min nya besatthet är ju Suburban Legends. Följer ni mig på Snapchat? Och så har ni sett det här. Alltså, den låten är verkligen a masterpiece. Alltså det går inte att beskriva hur mycket jag är besatt av den just nu. Det är det enda jag tänkt på. Och Outlander. Alltså Outlander och Suburban Legends, det är mitt huvud fullt av just nu. Den är så bra och jag blir så ledsen när jag ser på TikTok hur folk rankar den som sist favorit av Vault Tracksen. För jag begriper inte, för att den är så bra. Alltså den är så bra, jag bara ryser i kroppen varje gång jag hör den. Hon är verkligen a mastermind, Taylor. Nej, så att jag älskar nya albumet, det är det enda jag lyssnar på just nu, alltså verkligen. Det här behövde jag. Mm. Vilken era kommer du klä dig i på Taylor Swifts konsert? Alltså jag vet inte om jag vill klä mig i en era. Jag funderar på om jag bara vill vara så här sparkly all over liksom. Så som Taylor är liksom. Bara massa glitter och så. Inte kanske specifikt någon era så. Det är väl lite det jag har varit inne på. Tror jag. Men det är ju ett tag kvar liksom, så att jag behöver inte planera det än. Men bara massa glitter, det. That's my jam. Har du slutat med dina antidepressiva? Och hur mår du i så fall utan dem? Kasper. Jag slutade med dem i maj kanske, mars, april. Någonstans. Så det är ett halvår sedan nu. Och det har funkat jättebra. Jag antar att jag är liksom fri från min depression nu. I och med att det har gått så bra liksom. Så att det är verkligen en lättnad. Jag gick ju på dem i 2 år liksom. Det känns liksom skönt att den tiden är klar nu. För att det var ju väldigt jobbigt. Att vara deprimerad. Det är inte kul liksom att må så dåligt. Och jag är så tacksam över att jag har kommit ur det. Och att jag idag är fri från antidepressiva. Men alltså, det har ju verkligen varit min räddning. Jag är så tacksam över att jag tog det steget och provade. För att det hjälpte verkligen. Sen är det viktigt att komma ihåg att antidepressiva är inte en långsiktig lösning. Men för mig var det väldigt bra att gå på dem. För att det liksom, det räddar liv. Liksom, det gör ju det. Så att jag är så tacksam över att jag gick på dem. För jag vet inte vart jag hade varit
utan det liksom. För att jag mådde ju så dåligt. Ni vet ju hur det var. Ni som följer mig då. Det var jobbiga tider. Varför valde du en sån basic klänning till ditt bröllop? Älskade den, men undrar bara. Alltså mitt val av klänning. Jag provade jättemånga olika. Alltså säkert 8. Eller något. Och mina tankar föll hela tiden tillbaka till den klänningen. För att jag tyckte att den var så clean. Den var väldigt stilren och klassisk. Och jag gillade verkligen den looken. Och det var väl lite det jag var ute efter. En klänning som jag kommer kunna se tillbaka och alltid älska. Oavsett hur trender förändras eller smak. Alltså det här var liksom så clean och stilren liksom, som sagt. Så att jag älskade verkligen den. Och sen, den var ju lite mer utstickande genom att på bak så hade jag en öppen rygg. Och sen så den här stora rosetten med pärlor. Så att på så sätt så kunde jag få in en liten touch av lite skoj liksom. Men ändå att den hölls clean och klassisk. Och det gillade jag verkligen. Så det var egentligen det jag varit ute efter liksom. Och mina tankar föll alltid tillbaka till den klänningen. Jag provade många olika. Några som ännu mer outgoing och så här mycket. Men alltså det var den som jag älskade och föll för. Och älskar den fortfarande. Den hänger ju här. Men jag vet liksom inte, vad gör man med en bröllopsklänning? Ska man spara den? Eller ska man sälja den? Jag vet inte liksom. Det hade ju varit kul att spara. Som minne liksom. Men samtidigt kommer den ju bara ligga och skräpa. För att det är inte så att man använder en bröllopsklänning varje dag liksom. Så att jag har inte bestämt helt om jag ska behålla den eller inte. Men typ till sina barn i framtiden har varit jättekul att spara den liksom. Och visa såhär, det här hade mamma på sig när hon gifte sig. Den kan användas i framtiden om man får en dotter eller så. Hur tar man sig upp ur sängen? Har du något knep? Alltså jag har ju såna dagar ibland där jag bara såhär, jag vill inte gå upp. Typ såhär, speciellt nu när det är så murrigt väder, man blir bara så omotiverad. Mitt tips som jag har gjort ibland är att lägg mobilen i ett annat rum med ett alarm igång. Jag brukar lägga den typ här på soffan då. Jag kan liksom lägga den på soffan här. Så att jag måste gå upp för att stänga av larmet. Och det är bra för hjärnan för att det tar typ 7 sekunder för hjärnan att vakna. Så att då är det bra att man går och sen stänger av larmet. Och så är man uppe liksom redan. Så att det kan jag varmt rekommendera. Idag ska jag faktiskt göra kycklingtacos. Det har jag typ aldrig gjort faktiskt. Vi har alltid med köttfärs. Men jag blev lite sugen på det. Så det ska bli kul. Så köpte jag någon sån här kryddning som var för kyckling. Så det ska bli spännande att prova faktiskt. Jag håller på att dö här. Man märker verkligen på mina katter att de har sovit medan jag är iväg. Så sen så fort jag kommer hem, då vaknar de till liv och får tuppjuk här hemma. Va? Kasper? Nej, Alfons menar jag. Alfons förresten. Han fyllde år igår. Lilla grabben. Han är 4 år nu. Alltså det är helt otroligt att han, att vi har haft honom i 4 år. Där fick man en tankeställare. Alltså tiden går så fort. Han är 4 och Kasper är 3 liksom. Jag som fortfarande ser dem som typ 1- och 2-åringar. Men nej, det är en sak som är säkert att det är de inte längre. Alltså bibel, det är så gott. Om man är ny på att läsa böcker, har du någon must read du kan tipsa om? Åh, rolig fråga. Nu när det är höst så är det verkligen perfekt väder att börja läsa liksom. Om man sitter inne mer och bara mysar ner sig med en bok. Det beror lite på vad man har för typ av smak av genrer. Jag gillar ju mycket fantasy och romans. Men jag har bara kollat på mina böcker. Alltså Acochar-serien är ju a work of art. Alltså älskar. Jag vill gärna läsa om den faktiskt. Jag är väldigt sugen på det. Så första boken du ska köpa då är A Court of Wings and Ruin. Sen en annan serie som jag tänker på än idag. Jag har läst om den säkert 3 gånger.
Det är A Kiss eller The Kiss of Deception. Alltså den är så himla bra. Älskar den serien. Och jag har ju som sagt läst om den ett antal gånger. Så det är verkligen ett tips. Sen har jag ju också Chattermy-serien, också jättebra. Man verkligen kommer in i den och blir besatt. Så att det är några böcker. Jag kan inte lita på min kille, men han säger att jag kan det. Vad ska jag göra? Det här är en bra fråga som man nästan behöver lite mer bakgrundskoll på. Eller bakgrundsfakta. Är det så att han har gjort saker mot dig tidigare som har gjort att du har tappat förtroendet för honom? Och tilliten, menar jag väl kanske. Tilliten. Eller är det typ att du har varit i tidigare förhållande där det har varit ohälsosamt och att det är därför du har svårt med tillit? För är det så att han har gjort saker tidigare så är det ändå valid att du inte litar på honom. Och då måste ju han göra allting för att du ska lita på honom. Det räcker ju inte bara med att säga men du kan lita på mig. För att ord spelar egentligen ingen roll så länge inte man gör gärningar som visar på att ens ord är sanna. Det är verkligen det att gärningar betyder så mycket mer än ord. Ord är bara tomt prat. Det krävs ju handlingar i vardagen för att man ska se att det du säger är sant. Och det är så tilliten kommer liksom. Och är det så att han har gjort mycket dumt och att han inte har förstått det och förbättrat sig och visat att han kan förändras, så är det kanske en tankeställare, är det här värt det liksom? För att utan tillit så är ju ett förhållande ganska fördömt liksom. Att det är ju tilliten som är det viktigaste. Liksom, det räcker inte bara att man har kul tillsammans eller att man är kära i varandra. För att man måste ha tilliten också. Det är ju det. Och finns inte tilliten så blir det ganska svårt. Och typ, om jag jämför med mitt förhållande, att Carl, han har alltid varit väldigt ärlig mot mig. Och det har varit så skönt för att då vet jag att han ljuger aldrig för mig. Och typ i början, det här pratade jag om i våran mukbang, ni kan ta och kolla på den om ni inte har sett den. Då gjorde vi en mukbang och pratade lite om vårt förhållande och svarade på frågor. Och i början så, jag var inte van med att han var så ärlig, så att jag blev ju liksom såhär, alltså så här, det var hårt, tyckte jag. Fast det var egentligen inte hårt, det var bara att jag inte var van med den jargongen. Men det är det som jag uppskattar mest med honom idag, att han är ärlig med mig och han säger precis som det är och vad han tänker och så. För då vet jag att han inte ljuger för mig liksom. Och det är ju jättemycket tillit liksom. Så det är så att du inte har tillit till honom och han gör saker som inte får dig att lita på honom, att han liksom bryter ditt trust för honom, då får du nog ta och sätta ner och prata med honom. Och liksom se om, ser han, förstår han vad du menar eller liksom är han helt så? Alltså då finns det inte så mycket att göra. Men är det så att han förstår och vill förbättra sig, då får man kanske ge en chans. Och då liksom lägga fram att i de här situationerna blir jag osäker för att du har gjort det här innan. Och då ska du lägga fram, det här behöver jag för att kunna lita på dig i de situationerna. Och sen får man ta och se när de situationerna dyker upp igen. Händer det samma sak igen? Eller blir det förbättring? Så det är väl lite det jag kan tipsa om faktiskt. Och jag hoppas verkligen att detta löser sig för dig. Det är jättetråkigt när man känner att man inte kan lita på någon. Redigeringslisa vill ju också säga att är det så, enligt mitt tycke, att har han varit otrogen så tycker jag inte att man ska ge en till chans. Men om det gäller liksom andra saker. Ja men typ med kommunikation, att han inte är tydlig med kommunikationen. Då får man ju säga till honom att det här behöver jag för annars blir jag osäker för att du har gjort saker tidigare. Men har det med en otrohet att göra, då är det liksom, då tycker jag verkligen att man inte ska vara kvar. Efter det samtalet blir det ingen förändring, då kan man känna att man kan gå ur förhållandet med ryggen fri, att man har satt honom ner, förklarat vad man behöver, och mer kan man inte egentligen göra, för man kan aldrig styra en annan människa, utan det är ju ens eget ansvar att ta till sig konstruktiv kritik, och gör man ingenting åt det så är det lite too bad för honom faktiskt. Favorit Taylor Swift album. I love this question. Jag gillar ju väldigt mycket av Taylors mer murriga liksom låtar.
ett favoritalbum är ju Evermore. Alltså det finns så mycket bra låtar där som är mina all time faves. Willow, alltså gets me every time. Nobody No Crime är också en av mina all time faves. Nu kan inte jag uttala den. Marjorie, den är också jättebra. Sen är ju Speak Now en stor favorit. Alltså där finns det så mycket bra låtar. Många av dem som jag spelade och hade liksom bröllopet. Typ när jag gjorde mig i ordning. Och, alltså det är verkligen så här. Jag tänker tillbaka på bröllopet då. Så det var liksom Mine, Sparks Fly, Back to December, Speak Now, The Story of Us, Enchanted, alltså Haunted. Alltså det finns så mycket bra låtar där. Och sen Fearless är också en jättefavorit. Där har vi då låten Fearless. Vi har ju Love Story, You Belong With Me, Mr. Perfectly Fine. Denna frågan får jag hela tiden och jag har svarat på den väldigt många gånger. Och det är ju hur tankarna går kring barn. Vill ni ha barn eller är ni nöjda med så livet är nu? Gott med choklad. Alltså vi vill ju ha barn, det har jag sagt. Men inte nu. Ingen av oss vill ha det nu. Det är inte i våran tidsram just nu liksom. Utan vi har annat för oss. Jag har en häst, alltså det tar väldigt mycket av min tid. Jag kan inte ha ett spädbarn nu liksom. Nej. Och jag känner mig för ung för det fortfarande. Jag vill leva lite först. Åka utomlands. Förra året var ju första gången jag åkte utomlands på riktigt liksom. Så att jag vill ju åka utomlands och göra sådana grejer. Nej, så att vi är väldigt nöjda med hur livet är just nu och har inga tankar på barn nu. Men i framtiden vill vi ha barn. Och sen vet vi inte ens om vi kan få barn. Alltså så. Det är absolut ingen självklarhet. Jag ser mig inte som en 22-årig morsa. Nej, det gör jag inte. Nästa år så kommer faktiskt alla mina syskon hit. Och det ska bli jättekul. Jag har haft lite såhär syskonträffar. Så då ska alla mina syskon komma hit. Och vi ska faktiskt fira lite mini-jul. I och med att alltså, vi är så många syskon. Och alla är på olika håll. Och gör olika saker på jultider liksom. Så passar det väldigt bra liksom att vi samlas nu. Så det ska faktiskt bli jättemysigt. Alltså fira jul i november. Så ska vi köra så här julklappsleken. Och jag håller på att planera lite. Att vi ska ha lite julmat. Typ lite julskinka. Kokt potatis. Köttbullar och prinskorv. Någon sill. Kanske en sallad till. Lite så här, ett litet mini julbord. Alltså det ska bli så mysigt. Så det ska jag fixa och dona med i veckan. Så att jag får se hur mycket jag hinner med att filma och så i veckan. I och med att jag ska förbereda det här då. Jag har aldrig gjort en julskinka. Så vi får se hur det går. Det blir en ny erfarenhet. Jag får åka till kartföräldrar och få hjälp. Ärligt talat. Alltså jag kommer inte lösa det. Några av mina syskon har ju inte varit här. I och med att det är så långt att åka. Och det är inte lätt att åka hit från Stockholm speciellt. Mycket byten och så med tåg och grejer. Om man inte har en bil att åka liksom. Nu känner jag att jag ska ta avslut den här videon. Jag har haft alltså supermysigt här att prata med er. Och jag ska ta och sätta mig och redigera den här videon så att den kommer ut idag. Så har vi lite söndagsmys tillsammans. Alltså så härligt. Och ta supergärna och tryck en tummen upp om ni tyckte om den här videon. Och vill ha någon mer sån här någon gång. Det behöver liksom inte alltid vara en rå mukbang. Där jag beställer mat liksom. Utan det kan vara jättemysigt att ha lite såhär plockmat och sådär. Glöm även inte att prenumerera. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!